Jävla baj. Ska du tagga? Ska du tagga eller? Var ska du? Hem. Var bor du? Okej, jävla behörs. Vet du vad det där är för typ av svennar som sitter där? Det är någon som bara... Du är bara så jävla skön, man. Jag är så jävla skön. Häng med på lite land. Fan, häng med på lite land. Häng med på lite land. Men nu snackar jag med han. Ställ dig åt sidan. Kröka på, fan. Du verkar skön. Jag bor runt om. Vi går in och landar och kör. Kom igen nu. Kom inte så jävla tråkig. Jag fick dig att skratta en timme. Säg att jag är tråkig. Kom igen då, fan. Men lugn, jag snackar med honom. Du fuckade upp allting nu. Men jag ville bara säga att han var rolig. Drama mellan svennegrabbar på fyllan, det är roligt. Men du fattar inte, men jag visste inte det. Ja. Tredje kom han precis pissat på Kungsgatan. Vad fan är det som händer? Vad händer? Fucka upp hela grejen. Jag skulle ta hem och på hemmafest. Och så var det tvungen att börja snacka. Förlåt, fan, förlåt. Så det var inte med meningen. Ja, men på riktigt, vad fan, var inte lagt nu. Steffo! Vad fan då? Gå inte! Dra åt helvete, jag är så jävla trött på det. Taxi! Lämna Steffo helt själv på gatan. Steffo, godhjärtade Steffo. Grabbarna stannar bara, vad är det som händer? Nej men alltså det är ingenting. Bara knar, jag har gjort bort mig. Vadå, vad hände? Nej men du vet, min polare skulle bjuda hem en polare på hemmafest och skulle han sköta snacket så gick jag emellan och började bli irriterande så snubben han bjöd för att inte komma. Så lämnade han mig och nu står jag helt själv ensam så vet inte vad jag ska göra. Det du ska göra det är att du ska säga till din polare att han är en fucking horunge. Och du ska sitta och umgås med honom. Haka på nu, vi drar vidare till Spybar. Vad jobbar ni med, grabbar? Vi? Vem fucking annars? Eller vad är ni, ungdomar eller? Pluggar ni? Ja, studenter. Vad pluggar du? Folkhögskola. Okej. Du försöker hitta din grej. Kommer från högt uppsatt familj, du har råd att vara lite lost i några år, eller? Va? Folkhögskola, jag pluggar fotografi. Vilka ämnen? Vad pluggar du för? Alltså, vad pluggar du? Jag hade inga betyg i gymnasiet typ. Ja. Har du skolkat? Vilken stadsdel är du växt i? Här, runt hörnet. Runt hörnet? På Söder? Ja. Och du skolkade från skolan? Var det ditt sätt att säga fuck you till mamma och pappa? Ja. Eller hur? De ville att du skulle studera. Du bara, nej, jag tänker inte göra det. Det är så det funkar med svennar. Om ni kommer från en kristen familj, mamma och pappa är kristna, då tatuerar ni ett upp- och nervänt kors. Är du med? Ni liksom går emot. Om de är för pengar, jag ska bo på gatan. Är de fucking nazister, ni blir vänster. Går ut och kallar antirasister och ska göra babbarnas jobb. Nej, men vi ska kämpa för dem. Vi ska kämpa för dem. Flytta på er. Här står vi och kämpar för babbarna. Jag förstår att man vill vara rebellisk mot föräldrarna, men du behöver inte fucka upp hela tonåren för det. Vad vill de att du skulle bli då? De har väl sagt att de vill att du ska bli någonting, va? Nej, typ inget särskilt. Vad gör föräldrarna då? De håller på med teater. Teater? Ja. De är esteter. Vilken teater jobbar de på? Teatertribunalen. Teatertribunalen, okej. De laddar mycket.
Eller är det så att de har glömt... Vet du vad? Det kanske är så att hans föräldrar är fortfarande för höga på sin egna narcissism. De har glömt bort barnen. De skiter i det. De är helt upptagna med att göra Shakespeare. De har inte försökt få in dig i teatern, eller? Jo. Och då har du sagt... Nej. Antingen är du en aktör, eller... Du borde testa, vad fan. Teatertribunalen, du har väl en fot där inne redan. Det finns människor som har sugit kuk i 10 år. Bokstavligen. Hamnar ingenstans och sen blir det hashtag. Du har dörren öppen här för att öppna upp dörren för alla andra människor också. Men du vill skaka från skolan. När är du född? 99. 99 var året då jag föddes. Kommer vara som 20 år. 99 var året om jag föddes. Mamma och pappa gjorde Shakespeare. Jag sa nej till skolan och kapitalet. Nu är jag här runt hörnet. 99 var året då jag föddes. Och grabbarna då? Samma historia eller? Vadå samma? Har ni hängt sen gymnasiet eller? Sniffat lim tillsammans? Vänta, är ni bombers? Är ni klottrare eller? Ja, ni klottrare. Inte? Ibland. För att man klottrar bara ibland, man gör inte på heltid. Man kan inte vara en klottrare ibland, man är det. Man är fucking härskare. Så jävla gott att tuschpenna. Härskare. Fucking hatar mamma och pappa. Så jävla trött på mamma och pappa, eller hur?